Ja men hur läget som oss, mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny Q&A. Så ja, idag har jag tänkt att svara på lite frågor som ni har ställt på min Instagram faktiskt. Jag har min Instagram där, en bild eller på Instagram för 40 minuter sedan. Och jag bad er ställa några frågor till en Q&A-video helt enkelt. Så det är den jag spelar nu. Ja, jag tänkte svara på lite frågor då helt enkelt. Så ja, vi sätter igång. Och jag ska också bara säga att jag spelar in den här Q&A med min mobil faktiskt. Och en selfie, ni kan se här. Riktigt nice. Jag tycker det faktiskt fungerar riktigt bra. Det är chill att bara gå runt så här och hålla den här. Och bilden är ändå helt okej för det är, jag spelar in på min Samsung. Och jag tycker det är en rätt bra kamera ändå. Ni kan gärna kommentera där nere vad ni tycker om att ha en sån här Q&A istället för att sitta med webcamen där. Det är lite så här tråkigt enformigt. Men skitsamma, vi hoppar in i frågorna. Okej, så jag fick en fråga av en snubbe som undrar om jag kommer till Birdielanet. Som ligger i Uppsala. Faktiskt så hittade jag alltså det lanet för typ någon vecka sedan att det finns och jag visste inte om det. Och jag tyckte det verkade fett nice, lite mini DreamHack typ. Så jag funderade på det, men sen typ var det någon som sa till mig att det fanns 15 platser kvar till lanet. Så då var det lite, jag vet inte, för det kan vara 15 utspridda platser, så här, en där. Och då kommer jag typ sitta själv och det är inte kul. Så tyvärr så kommer jag inte dit i år, men kanske nästa år. Vem vet? Okej, så jag har fått en fråga väldigt mycket på senaste och det är om jag kommer börja streama lite mer. Och ja, varför jag typ skulle streama så här. Och jag tror de flesta av er vet det, men jag har ju en 4G-router. Den där som ni ser. Ja, vad blir det? Där. Och det är den jag streamar med för mitt nät är så dåligt här ute där jag bor. Men jag kommer på fiber om typ ett halvår kanske ett år, jag vet inte, men typ ett halvår. Och då kommer jag kunna streama så här obegränsat, men just nu har jag bara 10 gig på mitt 4G-nät som jag kan streama med i månaden. Och det håller inte så länge. Och ni kan tänka så här, varför streamar inte mitt vanliga bara? Och det är för att mitt vanliga nät är så dåligt. Det är laget för mycket, streamen bara kraschar, eller hela nätet kraschar. Så det går tyvärr inte. Så vi förväntar oss att jag får bättre nät, eller så blir det lite små streams bara i månaden. Så det är därför. En annan kille undrar hur länge jag har gymmat. Och ja, jag har faktiskt gymmat ett år, typ en månad. Jag fick gymkortet julklapp förra året. Och ja, det var lite halvladdigt i början, men liksom, när jag började köra liksom seriöst på gymmet, det var typ så här i, ja, på typ sommarlovet kanske. Så ja, men ett år har jag gymmat liksom. Det är det. Den här frågan har jag fått alltså sjukt mycket på streams, på YouTube, alltså överallt. Och det är varför jag aldrig tradar min kniv på CSGO. Jag har haft den i liksom, ja, det är typ ett år sedan alltså. Nej men typ, jag har haft den sedan i somras och jag vet, jag har haft den alltså riktigt, riktigt länge. Ja, varför inte tradar den? Det är för att alltså, jag tycker nej, den är ändå helt okej. Jag gillar M9, men jag tröttar på det fett mycket. Alltså jag skulle gärna vilja ha en karambit mycket, mycket hellre nu. Och jag tycker den är, alltså den M9 slaten minimal. Den är rätt bra pattern och float value och allt sånt. Det är rätt nice liksom, för den ser ut som en factory och den har bra pattern och shit, så det är, I like it liksom. Men jag tror att den har väldigt mycket, så om det är någon som vill trada så är det bara gå in på min Steam-profil och skicka ett trade offer. Ett bra trade offer. En annan kille undrar hur många gånger i veckan jag gymmar. Och jag tror jag svarar på den frågan på förut, jag vet inte, kanske på någon stream någonting. Men jag kör ungefär 6 dagar i veckan, ofta 6 dagar i veckan, vila på söndagar. Det är ändå viktigt med vidagar också, för det är då musklerna byggs. Så en vidag i veckan, ibland 2 men väldigt sällan. Så mestadels 6 dagar i veckan. En annan kille undrar vilken inriktning eller vilket program jag ska gå på gymnasiet. För jag går i 9 nu och det är typ, jag ska välja om någon vecka. Jag har faktiskt tänkt att välja någon ekonomilinje och sammedia typ. Alltså inte båda samtidigt liksom, men alltså ekonomi eller sammedia. För jag tycker båda verkar intressant. Och ja, det är typ det. Ekonomi. Eller, alltså ekonomi. Inte ekonomi, juridik. Eller sammedia. Det är det. Hur många timmar har jag på CSGO? Jag har faktiskt 2258. Jag kollar det just nu. Om du undrar hur många timmar jag senaste 2 veckorna, så är det väldigt lite för, alltså för mig. Förut hade jag liksom typ 130 och sådär. Alltså skitmycket. Men det var liksom inte speltimmar. Det var liksom såhär, så länge, alltså jag har varit inne på CSGO så länge. Senaste 2 veckorna. Men nu har jag faktiskt bara 8 timmar och jag hade typ 5 timmar om dagen. Och jag har ju spelat väldigt lite CSGO de senaste 2 veckorna. Ni kanske har märkt på min kanal att det inte kommit upp så mycket CSGO-videos. Ja,
Så mycket timmar jag, och det är nice. Men jag och folk, det var allt med den Q&A videon. Om du tyckte något bra så glöm inte att droppa en like. Och skriv en fråga i kommentarsfältet, down below liksom. Ni får gärna prenumerera på kanalen om ni är nya, så missar ni inga videos i framtiden. Och ni kan gärna följa min Instagram. Där. Så där lägger upp bilder ibland, och där kan du få komma liksom så bilder där jag frågar om så här frågor och sånt. Så ifall ni vill få er fråga besvarad, så är det bara att följa min Instagram och sen lägger upp en bild. Typ så här, jag behöver fråga till Q&A, och bara ställa en fråga där. Eller så kan ni också kommentera en fråga i den här videon, för jag kommer kolla lite också. Men ja, annars får ni fortsätta till idag och kväll, sen ses vi i nästa video. Peace.